Incredible. It's so fantastic. It's a really a total experience. It's a combination of really ancient, really nice classical dancing and modern technology with a projector, with the interaction with the screen, and people coming from the heaven going up, and suddenly it's a real person coming up, and that was really cool. And a lot of the scenes are really emotional. It's really striking you in the heart. It's really fantastic. 大学理事会主席尔斯特林夫妇在中国相识，他们表示远道而来观看神韵，因为和中土文化有不解之缘。 Jag tycker det är väldigt vackert. Mycket färger och mycket rörelse och väldigt harmoniskt allting i sina rörelser. Så det gillar jag. Ja, det var vackert var det. Det var fascinerande med det här instrumentet med två strängar och vilken dynamik ändå ett sånt instrument har. Så, ja, det var roligt att lyssna till. 新唐人北欧记者站瑞典斯德哥尔摩的报道。